Det var trångt det, och de dribblar och dribblar och dribblar. Någon måste skjuta det här skottet istället för att göra på det här viset som Davis gör, även om han gör 2 poäng. Måste inkonsekvent varje gång han har den. Davis stark, går hela vägen och gör 2 nya poäng. Antonio. Här kommer Luleås succéman Arvidsson. Har inte fått mycket tid och inte heller presterat så mycket. När Davis! Larsson tänker man inte låta skjuta 3-er, och här slarvar man. Bollen till Davis som lägger i 2 poäng och mellan. Bra spelat av Rönnqvist och 2 poäng av Steven. Tuff 3-a. Kearney där jobbar bra, ser till att den kommer fram till Davis som lägger i 2 nya poäng. Bra jobbat.